lite av allting. Det här är den här tobaksbörnen. Här har vi... Filmar du nu? Lyser det? Jag tror det. Här har vi Ellen som dricker lite cola. Vi har precis käkat. Fy fan vad den var mäktig. Alltså jag åt typ ingenting. Den här var så jävla god. Gullig! Får visa Emil. Oj, inte så. Åh, cute. Det var faktiskt fint. Tack. Det kom ut på Instagram. Men jag har också så ful. Jag är ful eller ful. Crazy. Crazy. Hello guys. Okej, hej. Vi ska köpa bussbiljett, sen ska vi till stranden. Tjoho. Vi hade inte tur med vädret. Det var sol när vi gick till vårt brunchställe. Eller det var... Ja. Eller det duggade typ lite. Och nu ska vi köpa bussbiljett för vi har inget annat för oss. Alla i Sverige sover. Så ja. Vi har ingen att prata med och ingen som säger grattis för att alla sover. Och vi vill bara prata med folk. Shit. Yeah. Så planen är att vi ska köpa bussbiljett. Vi ska möjligtvis ta en buss till stranden. Och sen ska vi komma hem, och om klockan är innan 3, då ska jag plugga lite matte. Och annars tänker jag att folk får ringa oss. Ska vi inte dela på någonting eller ska vi köpa varsin dricka? Mika, var har vi hamnat? Vi har hamnat på Swedish Tacos. Och det är? Det är tydligen ett brunch, lunch, café ställe. De serverar, det står, det är en blandning mellan svenska smaker och modern australiensk. Vad är det där nu tydligen? Kusin. Kök. En blandning mellan det australienska köket och svenska smaker. Så vi har liksom... Visste du att det betyder kök? Ja. Cucina. Cucina. Oj, hallå. Så är sven... Swedish meatballs. Nej! Okej, jag tar kort för det. Jag måste leva. Jag måste leva. Jag måste leva. Jag ska leva. Det är kortare varianten. Yay! Ja, den korta varianten var den snabba varianten. Ja. Här är Lovisa. Men Lovisa, vad kul att du ringde. Ja. Du är den första som ringer oss. Blybarnet. Hej. Hej, Kevin. Tack. Thanks.
Hallå, vart är vi? Ja, vad händer? Hallå? Hallå? Vem är kameransvarig? Linda. Det är Linda. Kolla lilla Jason. Hej! Åh! Oh. Hej! Hej älskling! Vi mår... Oj! Nej men! Vi mår bra! Ja. Nej. Nej, inte än, men vi har käkat brunch. Ja. Va? Vad är klockan? Klockan är 5:15. Nej, man... Nej, inte för... Va? Jessie! Hallå? Hallå? Hej! Hej tjejer! Älskling! Nej, alltså vi skulle gjort det, men grejen var att det har regnat liksom hela dagen och då var det ingen nice. Då går jag hellre när det är bra väder. Ja, vi har faktiskt inte gjort något speciellt idag. Nu ska vi äta mat. Men gud, du får faktiskt prata högre. Alltså, nej, men nu ska vi äta middag och vi är på något burgerställe som vi hittade på nätet. Och det är det, så nu ska jag visa maten här. Wow. Vänta, nu ska jag filma. Mika arbetar som vanligt. Får jag se eller? Men vänta. Ja, jo. Här är vår mat. Så Mika, vad beställer du? Crispy chicken. Crispy chicken med ketchup, pommes. Jag köpte en vanlig, alltså burgare och pommes. Mums. Mika, vad ger du maten för betyg? Så det var relativt billigt. Oj, priser också. Okej. Okay. Pommesen var... De kom in de max. Nej! Sluta! Nej. Bara för att de hade skalet kvar. Ja. Och de var så tunna och krispigt. Okej. Okay. I alla fall. Men burgaren, den var god de första tuggorna. Och sen mot slutet... Men det är typ som med alla hamburgare. Att den blir liksom sämre ju längre in i hamburgaren man kommer. För då blir det oproportionellt. Antingen har brödet försvunnit eller så har i burgaren borta eller så har liksom allt tomat runnit ur. Det var typ allt det där hände mig. Okay. Så vi får kanske en 7-8. Av 10. Allt som allt. Pris, pommes, allt. 7-8. 7,5. 7,5. Det är ändå bra. Nu ska Ellen säga vad hon tyckte. Spelar du? Ja, men du får böja dig lite för att jag ser det. Ja. Så? Ja. Jag tyckte att det var jättegott. Tror du man hör det? Jag kanske hör. Ja. Jag tyckte det i alla fall var jättegott. Jag är ju en burgartjej. Alltså, jag tyckte på riktigt att det var en av de bättre köttbörjarna som jag har käkat. Ja. Och jag gillar inte köttbörjar. Och pommesen var bra. De var liksom sturdy. De var inte så max. Hata max. Va? Skynda. Jag ger det 8,5. Så nu är vi tillbaka hemma och ja, vi åt som sagt på Betty's Burgers och Mika tyckte ju som sagt det var helt okej, gott. Hon hade ju sett menyn innan och då var hon såhär, jag ska äta här! Så jag hade inte så mycket att säga till om. Men nu är vi i alla fall hemma, tillbaka i soffan. Och vi ska... Jag har precis tagit min antibiotika. Mm-hmm. Because I have thumb problems. Ja. Och nu ska vi bara chilla resten av kvällen. Mysa. Jag ska kolla på H2O.